Jag tror att jag drar igång. Medan de sista av er intar platserna så börjar jag så smått med att hälsa er alla hjärtligt, hjärtligt välkomna hit till denna dag som vi har döpt. Vi har valt att kalla dagen och konferensen för kulturmiljö som framgångsmotor. Att vistas, verka och växa i. Och jag som har glädjen att hälsa er välkomna hit idag heter Lars Amreus. Jag är riksantikvarie och chef för Riksantikvarieämbetet. Det här är ju, ska vi säga, slutkonferensen på ett regeringsuppdrag som vi på Riksantikvarieämbetet har arbetat med sedan början på 2014. Riksantikvarieämbetet, för er som kanske inte känner oss så väl, vi är ju den nationella myndighet som leder och stödjer arbetet med att göra så att kulturarvet bevaras, används och utvecklas. Och just de där tre verben, bevara, använda och utveckla, de är väldigt viktiga för oss på Riksantikvarieämbetet. De är väldigt viktiga för den här dagen, skulle jag våga påstå också, därför att de hänger väldigt intimt ihop. Va? Bevara, använda och utveckla. Ska man bevara någonting långsiktigt och hållbart, då krävs det att det är någonting som används, som har en funktion, som har ett värde, en mening. Ska man bevara på lång sikt, då krävs det också att bevarandet går i takt med utvecklingen, i takt med tiden. Och jag tänker att det här regeringsuppdraget som vi har jobbat med, som vi lite slarvigt kallar för gruvuppdraget, då, det har också en annan tydlig koppling till en annan sorts treenighet, nämligen hållbarheten och dess tre olika dimensioner. Alltså den miljömässiga hållbarheten, den ekonomiska hållbarheten och den sociala hållbarheten. Kulturmiljö och kulturarv är ju en förutsättning för miljömässig hållbarhet på flera sätt egentligen. Men det är ju någonstans så att vi hanterar ju någonstans ändliga resurser. Natur- och kulturmiljöer, sånt som är ändligt, är det en gång borta, går det inte att få tillbaka igen. Det finns också ett väldigt tydligt, ska jag säga, återbruksperspektiv på den miljömässiga hållbarheten. Att här gäller ju en stor utmaning för vårt samhälle, för hela jordklotet handlar ju faktiskt om att vi måste leva resurssnålt. Vi måste ta tillvara sånt som en gång är producerat och inte slänga, producera nytt hela tiden, utan vara försiktiga med de bitarna. Den ekonomiska hållbarheten är ju också någonting som har diskuterats ganska mycket i relation till kulturarv och kulturmiljö under ett antal år. Vi vet ju att kulturarv, kulturmiljö är många gånger en motor, en förutsättning för en resurs för ekonomisk utveckling, för att skapa tillväxt, skapa jobb i hela landet. Och någonting som jag och vi på Riksantikvarieämbetet pratar mer och mer om idag med de utmaningar som vårt samhälle och många samhällen runt om i världen står inför. Det handlar ju faktiskt om det här med den sociala hållbarheten. Hur vi som människor hänger ihop, hur vi klarar av att bygga samhällen där vi som människor är inkluderade och kan dela lika på historien. Kan hitta sätt att föra samtal i samhället som går utöver olika upplevda gränser eller filterbubblor, eller vad man ska kalla det för. På Riksantikvarieämbetet vill vi att alla, oavsett bakgrund, ska uppleva att man kan göra anspråk på det kulturarv som format Sverige. Kulturarv är någonting vi ska använda för att inspireras av, att söka kunskap i, att bygga samtal och relationer över olika gränser i samhället. Det är inte någonting vi ska använda för att dela in oss i vi och dem och sätta varandra i motsats. Nu är det ju så här att det är ju inte bara ett regeringsuppdrag vi har arbetat med, utan det här arbetet, den här dagen, är en del i en betydligt större helhet. Nämligen den mineralstrategi för Sverige som arbetades fram för några år sedan. Man kan ju möjligen tycka att det är ett lite udda inslag i en mineralstrategi. Jag är ingen expert på mineralstrategier, ska jag verkligen erkänna. Men jag tänker att mineralstrategier handlar väl normalt om de här utvinningsbara mineralerna, gruvnäringen och den utveckling och den tillväxt som
den näringen kan skapa i samband med utvinningen. Och så handlar det förstås också om de miljöhänsyn som man måste iaktta när man driver den typen av verksamhet. Men här har man faktiskt då satt de här frågorna i ett större perspektiv. Man har sett och man har förstått att kulturmiljöer och historiska platser som bergshanteringen då har gett upphov till och som ju faktiskt präglat Bergslagen sedan, ja, åtminstone sedan 1200-talet, att rätt brukat så kan de här resurserna vara en tillgång i sig. Det kan bidra till en attraktiv livsmiljö för människor som bor och verkar i det här området. Det kan bidra till tillväxt, till sysselsättning, inte minst genom besöksnäringen. Och det kan förstås också bidra till samtal, dialog, förståelse över olika gränser i samhället mellan olika grupper och människor. Så att jag skulle vilja rikta ett tack till de personer i regeringskansliet som har faktiskt gjort den här kopplingen och gjort det här projektet möjligt, den här dagen möjlig och hela det här arbetet möjligt, som ju i mycket hög utsträckning bygger på samverkan mellan många olika parter, och ni är ju många som är representerade här idag då. Ni har, tycker jag, ni på regeringskansliet som har haft de här tankarna och idéerna, ni har gjort det här möjligt genom att tänka lite större, lite längre och lite mer innovativt, och det tycker jag är faktiskt är väldigt fint. Och jag tänker också att ett kvitto på att ni har gjort det här och att det är en framgång, det är ju det faktum att vi är så många samlade här idag. Det är ju fullsatt här på Färgfabriken. Jag tror vi är 250 personer sammanlagt, och inte nog med det. Det är ju också så, alltså om ni tittar lite grann på deltagarlistan och reflekterar över var kommer vi ifrån och vad representerar vi för olika institutioner och perspektiv i den här salen, så det är en ganska imponerande, tycker jag, uppslutning av representanter från alla olika delar av samhällslivet. Här finns det offentliga Sverige, här finns det ideella Sverige, här finns näringslivet, och här samlas vi också ifrån flera olika, ska jag säga, perspektiv från det nationella, från det regionala och från det lokala för att diskutera de här frågorna. Och det känns väldigt, väldigt bra, tycker jag. Och ni ska alla vara hjärtligt välkomna hit till den här dagen. Jag hoppas och tror att vi kommer att få en inspirerande och givande dag tillsammans. Med det så skulle jag vilja presentera just ifrån Näringsdepartementet Thomas Dahlman, som ska sätta in det här projektet, det här regeringsuppdraget, just i den lite större kontexten i relation till mineralstrategin. Välkommen upp på scen, Thomas. Vad glad jag är att du hann fram i tid precis. Tack. Tack. Oj, det tog jag i för mycket. Jag var här i väldigt god tid. Till och med så att jag satt och drack kaffe där i Liljeholmen för att jag var alldeles för tidig. Det känns jättekul att vara här, och jag tycker det är en väldigt välvald plats, måste jag säga. Den här lite ruffiga industriområdet runt omkring. Och Färgfabriken är ju en härlig lokal, verkligen. Jag heter alltså Thomas Dahlman. Jag är... står i avdelningschef där. Jag är faktiskt sekretariatschef, men det är väl saksamma. Jag ser verkligen fram emot det här, och jag kan också passa på att nämna att jag idag firar 30 år som i statlig tjänst, så det är en högtidlig dag. Jag har inte fått guldklockan än, men jag ser fram emot det. Ska vi se. Men det är första gången jag pratar om gruvor, men jag hoppas det ska gå bra ändå. Sveriges mineralstrategi. Syftet med den när den antogs 2013, det var då att öka konkurrenskraften i svensk gruv- och mineralhantering. Och man valde ut 5 strategiska områden, 11 åtgärdsområden med 19 olika åtgärder. Och trots att vi har bytt regering då, så ligger den fast, den här strategin. Och det framhölls då vikten av att den här strategin, att gruvnäringen skulle ske i samklang med miljö, kultur och andra näringar, som det heter. Och den här togs då i en tid när världsmarknadspriserna på mineraler var väldigt höga. Och då trodde man
det är inte så länge sedan, men då trodde man att man skulle återöppna många nedlagda gruvor och att det då skulle påverka gamla kulturarvsmiljöer. Men som ni vet så har ju priserna sjunkit väldigt kraftigt. Vi ser en viss återhämtning nu, men det är ändå så att det blev inte den här massiva, ska man säga, återöppningen av gamla områden som man då såg framför sig. Och det tog också Riksantikvarieämbetet till sig och breddade uppdraget jämfört med hur det var ursprungligen. Så att man tittar även då på befintliga gruvsamhällen. Man tittar på goda exempel även utanför Bergslagen som var själva fokusområdet från början. Och det tycker även vi från Regeringskansliet är väldigt bra. Och som programmet ser ut idag så kommer det vara väldigt mycket återblickar och studier från vad som har gjorts. Och visionen som den uttrycktes då i mineralstrategin, att genom ett långsiktigt hållbart användande av landets mineralresurser och i samklang med miljö, natur och kulturvärden skapa tillväxt i hela landet. Och det där är ju inte alltid så enkelt. Om man, lite utanför ämnet idag, så jag var ett tag ansvarig för samepolitik till exempel, en klassisk sån motsättning mellan gruvor och rennäring till exempel. Så det finns ju många exempel på att det är någonting man inte kan blunda för, att det finns olika intressen som står emot varandra. Så ser världen ut. Och när det gäller då att bevara och utveckla natur- och kulturmiljöer så uttrycks det så att Sveriges mineraltillgångar ska nyttjas på ett långsiktigt hållbart sätt med beaktande av ekologiska, sociala och kulturella dimensioner så att natur- och kulturmiljöer bevaras och utvecklas. Gruv- och mineralnäringen är ju väldigt viktig för Sverige. Även om det har skett stora förändringar till exempel i Bergslagen så är det ju fortfarande en väldigt viktig del av svensk ekonomi. Och det är också viktigt på det sättet att det skapar arbetstillfällen utanför storstäderna. Det är ju, som ni vet, just nu en väldigt livlig diskussion i Sverige om landsbygden halkar efter, att det är en väldigt stark tillväxt i storstäderna, framförallt Stockholm, då, och på bekostnad av andra delar av landet. Och i det perspektivet så är ju gruv- och mineralnäringen oerhört viktig. Men också naturligtvis det här som vi ska prata om idag, hur man bevarar de här miljöerna och gör dem attraktiva för turism och annat. Det är också viktigt att få en social acceptans för att man utnyttjar den här naturresursen. Jag nämnde ju konflikter vi har längst upp i norr till exempel. Men det finns även på andra håll. Så att den här helhetssynen och att väga olika intressen mot varandra för att då uppnå en hållbar samhällsutveckling. Och det är också viktigt att den här verksamheten bedrivs i nära samarbete och tar hänsyn till det lokala samhället, den lokala historien och de omkringliggande naturmiljöerna. Och allt det här är sånt som berörs i mineralstrategin. Jag kan också passa på att nämna att eftersom jag representerar näringsdepartementet att vi är ett stort departement. Och själv kommer jag har jobbat på näringsdepartementet för 15 år sedan sådär, men ungefär 10 år jobbade jag på jordbruksdepartementet som nu ingår i näringsdepartementet. Och där en strategi som en utredning som nyligen presenterats rör just landsbygden och hur man ska få landsbygden att leva. Så att det visar ju den här helheten i att de här frågorna, jag tycker det kommer in, att det är en väldigt viktig aspekt av det vi pratar om idag. Den här bilden visar lite den historiska utvecklingen av metallutvinning. Så det började på... Jag läste underlaget här att Kvale koppargruva har 1000-åriga traditioner, men här börjar vi år 1700. Och som ni ser så är det allt fler typer av metaller som utvinns, mineraler. Och fråga mig inte vad alla betyder, men järn var ju med från början, kan ni se. Och se är väl kol till exempel, men att det successivt
har blivit fler och fler. Och om man tar EU och Europa som helhet så är det ju så att vi som kontinent, vi använder betydligt fler metaller än de som vi själva kan producera. Så vi importerar väldigt mycket. Och betydligt mer än vi gjorde för 100 år sedan. Och många av de metaller som det har skapats efterfrågan på nu i modern tid är ju så kallade jordartsmetaller som inte alls finns i vår närhet utan måste importeras och som också är väldigt sällsynta. Men det är också så att EU till exempel importerar 85% av järn, 60% av zink och 50% av koppar för att nämna några exempel. Men Sverige är ju då en, som ni vet, vi har en omfattande järnmalmsutvinning. Metaller är ju grundämnen som kan i princip ha evigt liv och kan återvinnas i all oändlighet. Men det räcker ändå inte till för att täcka våra totala behov. Och därför är det väldigt viktigt med ny och avancerad teknik och att man tar olika miljöhänsyn. Och det är till exempel de här jordartsmetallerna som jag nämnde är ett exempel på det. Och det vet ni alla att våra mobiltelefoner till exempel, de innehåller ju den typen av mineraler. Så det är en väldigt ökad efterfrågan. Det är en kraftigt ökad efterfrågan på sånt. Något som också är värt att tänka på när det gäller gruvnäringen, det är att de här metallerna, de ligger där de ligger så att säga. Så det är ingenting som globaliseringen rår på, utan de finns där de finns. Så det är inte bara att flytta en gruva. Däremot så kan det naturligtvis vara mindre lönsamt att utvinna en mineral av olika skäl då, men och påverka så världsmarknadspriser och så. Men själva fyndigheten ligger där den ligger. Och den svenska gruvbranschen är ju en global aktör och väldigt framgångsrik och verkar också på många andra marknader än den svenska. Vi vill också hävda att den svenska produktionen är mer klimatsmart, att det därför finns goda skäl att vi fortsätter att producera i Sverige där vi gör det på ett ofta mer miljövänligt sätt än i andra länder. Jag tänkte också nämna några ord om det som kallas de globala utvecklingsmålen som FN fastställde. Det kallas Agenda 2030. I dagligt tal. Och det är 17 mål som ni ser. Och de här fina symbolerna eller piktogrammen, det är faktiskt, har sagts med en svensk som har gjort dem. De har fått väldigt stort genomslag. Och det här är någonting, för det första ska jag säga att ofta när man talar om sådana här FN och globala agendor och annat så tänker man ofta på att det här är sånt som vi i den rika världen kanske ska hjälpa dem i den fattiga världen. Men det här gäller ju också oss här hemma. Så att de här 17 målen ska också genomföras på hemmaplan och är i högsta grad relevanta även för Sverige. Och därför är det så i regeringskansliet att det huvudansvaret är uppdelat så att utrikesdepartementet, biståndssidan har huvudansvaret för arbetet mot andra länder, men finansdepartementet som ansvarar för regionalförvaltning och länsstyrelser och sådant, de har ansvaret för genomförandet i Sverige. De har ett övergripande ansvar för våra myndigheter. Näringsdepartementet är ju väldigt berört, så vi jobbar aktivt hela departementet med de här frågorna. Och det sekretariat som jag är chef då, som samordnar EU och internationella frågor, det är vi som har det ansvaret på departementet. Jag tänkte bara nämna några av de mål som är relevanta när det gäller gruvor och det vi pratar om idag. Så har vi mål 8. Det är att verka för en inkluderande och långsiktigt hållbar ekonomisk tillväxt. Där kommer ju gruvorna in. Mål 9, att bygga upp en motståndskraftig infrastruktur och att verka för en inkluderande och hållbar industrialisering och främja innovation. Det är också högsta grad relevant.
mål 11, att säkra att städer och bosättningar, eller bostäder, ska vara inkluderande, säkra, motståndskraftiga och hållbara, alltså att ska bygga hållbara städer. Och mål 12, att främja hållbar konsumtion, hållbara konsumtions- och produktionsmönster. Och i allt det här så kommer gruvbranschen in. Och det är viktigt då, viktiga mervärden här som kan skapas. Och det är också så att metaller är ju per definition lång. Det är inga slit- och slängvaror för det mesta. Så att det här är någonting som hela regeringen och alla myndigheter nu jobbar väldigt aktivt med, de här målen. Så. Det var vad jag tänkte säga som representant för uppdragsgivaren. Tack. Tack Thomas. Och för dels för att du sätter in det här uppdraget i mineralstrategiperspektiv, men också för att du lyfter de 17 globala utvecklingsmålen och trycker på att det här är ju inte bara någonting som handlar om att den rika världen ska stötta den fattiga, utan det här är någonting som alla myndigheter, Riksantikvarieämbetet också prioriterar och jobbar ganska hårt med just nu för att lägga en strategi och för att få det här och så att säga, få fötter på allvar. Därför det är en väldigt tydlig prioritering från regeringens sida. Man har sagt att man vill att vi ska vara världsbäst när det gäller de här 17 utvecklingsmålen. Stort tack Thomas. Ett annat perspektiv som dyker upp förstås i relation till det här uppdraget, till den här dagen och till det temat vi diskuterar, det är ju det här med turism, besöksnäring, den resurs, den förutsättning som de här miljöerna utgör i det perspektivet. Och även där så sker det ju nya saker och spännande saker, vågar jag påstå, i politiken. Och jag skulle vilja nu välkomna upp på scenen Erika Rosander som lite kort ska presentera utredningen, och nu läser jag innantill här, en sammanhållen politik för hållbar turism och växande besöksnäring. Mm. Det tycker jag låter väldigt spännande i relation till den här dagen. Hoppas du kan utveckla det lite grann. Välkommen upp på scen, Erika. Tack. Ja, stort tack för att jag fick möjlighet att nästla mig in i programmet så här lite kuppartat. Men jag är här idag och jobbar då i utredningen om en sammanhållen politik för hållbar turism och växande besöksnäring. Och det är en utredning som är tillsatt av Näringsdepartementet. Och vi startade i oktober och ska gå i mål till den 1 december i år. Så att vi har ett ganska kort om tid och det är ett brett uppdrag. Vi ska titta i den här utredningen både på strukturella frågor som handlar om en översyn av det turistpolitiska målet. Är det adekvat idag? Behöver det utvecklas? Samverkansstrukturer och kontaktytor. Och det handlar ju om både politikområdesöverskridande samverkan. Och det handlar om olika nivåer, politiknivåer. Och det handlar naturligtvis om samverkan mellan privat och offentligt och ideellt. Och där kan jag säga att vi har en stor expertgrupp och i den sitter också experter från både Kulturdepartementet och Miljö- och energidepartementet. Så att vi har det här breda anslaget i arbetet och det är jätteviktigt. Sen har vi ett antal sakområden eller utvecklingsområden där vi har fått uppdraget att titta lite mer konkret. Vad finns det för hinder för utveckling inom de här områdena? Och kan vi förenkla? Och där ligger ett område som heter särskilda förutsättningar inom natur- och kulturturism. Så att det är lite speciellt pinpointat. Jag har ju följt gruvuppdraget och Riksantikvarieämbetets arbete lite grann under det gångna året. Och tidigare än så. Och vet att det är otroligt spännande med avseende på turismutveckling. Så att jag är här för att lyssna idag och ta del av det som sägs. För att det är faktiskt sånt som vi kommer att använda
för att kunna göra vår utredning bättre och mer fyllig på det här området. Så att mina öron är stora och min penna är vass. Och ni vet att jag är här. Så att det var bara det jag ville säga. Tack så mycket. Tack. Jättebra. Du är så varmt välkommen, Erika. Och jag hoppas och tror att du kommer att få med dig mycket matnyttigt hemifrån ifrån den här dagen. Om jag ska bli lite personlig, så har jag ibland en känsla att vi i Sverige som helhet, alltså det görs ju fantastiska insatser på många håll runt om i landet. Vi har otroligt många spännande besöksmål och det görs fantastiska insatser på de här ställena. Men i ett större perspektiv så tycker jag, mitt intryck är att vi som land inte riktigt förmår att ta tillvara den här enorma resursen vi har i form av historia och kulturarv och göra det tillräckligt synligt och tillräckligt attraktivt på en, så att säga, en global marknad. Jag tror att det finns en potential kvar för oss att jobba med brett. Och då är det också väldigt välkommet att vi är här ifrån många olika organisationer och institutioner. Allt ifrån regeringskansliet till statliga centrala myndigheter, regionala myndigheter, det ideella och näringslivet och så vidare. För jag tror det bygger på att vi hittar den här samverkan och tar tillvara de här möjligheterna som finns. Nu ska jag strax lämna scenen, men innan jag gör det så vill jag presentera två väldigt viktiga personer. En är väldigt viktig för dagen, för det är dagens moderator som heter Ulf Johansson och som finns, titta där, närmare än man tror. Välkommen upp på scenen, Ulf. Och en annan är väldigt viktig för hela projektet, för det jobb vi har gjort på Riksantikvarieämbetet, för den samverkan som har skett tillsammans med så många av er. Hon heter också Johansson, hon heter Lena Johansson, men jag tror inte att ni är släkt. Men nej, ni får men rätta mig om jag har fel. Välkommen upp på scen, Lena. Tack så mycket. Tack. Vi har inte forskat tillräckligt länge om det, om vi är släkt, Lena, men vi är från samma del av Sverige i varje fall. Västergötland, ja. Det hörs. Sen säger vi inte mer om det. Välkomna hörni och god morgon. Det kommer bli en jättespännande dag det här. Jättekul att ni är så många här. Det gör att vi får lite extra energi här uppe på scen också. Mm. Jag ska försöka hålla ordning på er och Lena ska hålla ordning på vad jag håller på med. Det är så vi har tänkt. Det är så vi har tänkt. Ja. Och jag vill också passa på att säga att jag har ju inte varit... Tack för den fina presentationen. Att vara en viktig person, det känns jättehärligt att vara det. Men det är ju inte bara jag som har varit viktigt med gruvuppdraget, utan vi har ju varit en hel projektgrupp. Och projektmedlemmar finns här hos oss idag också. Daniel Nilsson som jobbar hos oss och Leif Gren, Ove Bengtsson och även två andra medarbetare som kommer att hjälpa till att skriva rapporter och så där för det här arbetet. Så att jag vill bara säga att ni kommer träffa många fler av oss som har jobbat med gruvuppdraget härifrån sen idag på lite olika sätt. Men jag har haft förmånen att få vara projektledare. Mm. Och det ska bli jättespännande för mig och oss allihop att se vad ni har åstadkommit. För det är fantastiskt det jag har sett hittills. Och dessutom ska vi ha en fantastisk logistisk övning som blir ett av mina mandomsprov, tror jag. Vi ska ha 40 personer på scen idag och det innebär att vi ska hålla ordning och tider och sådär, och det ska vi försöka med. Men vi har också en del praktiska frågor innan vi går igång. Mm. Alla sitter och väntar på kaffe redan, eller har ni fått kaffe? Ni ska få både kaffe och mat, och då är det så att den där trappan är vår kritiska punkt här. Så att vi går försiktigt i den när vi ska gå ner, och ni ska få hjälp att gå ner också, jag ska inte säga mer. Men att vi är lite rädda om varandra när vi går i trappan. Lunch och fika kommer serveras längst ned där ni kom in, på båda sidor om entrén. Och det kommer vara förberett så att ni också sparar tid och så vidare. Vi ska ge lite mer instruktion om det senare, men var försiktiga i trappan. En annan sak som brukar bli aktuell så småningom är toaletter. Finns längst ner, finns på mittenplanet om man är lite nyfiken och hittar, men längst ner är enklast. Och så finns det också i värsta fall, låt säga, här bakom. Och då kommer vi till nästa tema som handlar om nödutgång. Det hänger liksom ihop med det. Och nödutgång är där, trappan, men också här bakom då. Kom ihåg det, vi hoppas att vi inte ska behöva använda dem, men man vet aldrig. Det finns också en hiss som någon av er har svårt att gå här bakom och ta sig ner på. Jag har massor med praktiska frågor, men häng på. Mobiltelefonerna har ni också stängt av, förstår jag, för det har jag gjort.
Och vill ni prata i dem så gör gärna det i pauser och så. Och måste ni ta någonting och smsa så där så får ni göra det. Men låt oss försöka koncentrera oss för en gångs skull i detta nätverkandets tid på varandra. Och att nätverka med varandra. När jag är på såna här konferenser, hörni, då har jag ett mål. Jag ska lära känna 5 personer till innan jag går härifrån. Ta med det. Det finns massor med spännande som Lars har människor här. Massor med kunskap. Så undvik att fika med dem som ni har åkt hit med. De är säkert trevliga också. Men det är en jättebra idé att fika med de andra. Mikrofoner. Om ni har frågor så kommer vi ha folk med mikrofoner som kommer till er. Så ni får svara dem. Men ni får inte börja prata för ni har fått mikrofonen. Och sen är det filmkameror här också. Så att vi filmar det här. Jag hoppas ni inte har något emot att vara med på bild som de brukar säga i Västergötland. Och det kommer också att läggas ut sen på webben och på YouTube. Så att om ni inte var med hela dagen så kan ni återhämta er hemma i helgen och titta på hur det egentligen gick till. Lite så. Ja. Och tid för frågor har vi inte just nu. Utan nu ska vi gå på själva uppdraget, Lena. Ja. Kan du berätta lite om det? Ja. Nu känns det som första gången jag jobbar med gruvuppdraget. Jag har jobbat med det i 2 år. Och efter ungefär ett halvår så fick jag ha hjälmen på mig för första gången. Ni vet den där, när man äntligen får sätta sig på hjälmen, de här hörlurarna eller hörselskydden är väl det. Och då kändes det liksom, nu är det här på riktigt. Och för mig så känns det som att nu får jag möjligheten att presentera uppdraget. Och nu känns det, trots alla dessa fina inledningar, så känns det som att nu börjar vi för mig idag. Den här konferensen, som ni förstår, så hämtar den sin inspiration från ett av Riksantikvarieämbetets regeringsuppdrag, det som vi har kallat för gruvuppdraget, men som egentligen heter uppdrag att främja attraktiva natur- och kulturmiljöer i nya och befintliga gruvsamhällen. Det är ett regeringsuppdrag som vi har satsat mycket resurser i. Framförallt, det har varit lite grann som en sån här deg som man sätter på jäsning, att man börjar, vad ska det handla om, hur ska vi tolka uppdraget? Och sen har det vuxit. Och ibland så har det vuxit lite grann utanför den där skålen. Och då får man peta in degen i ena änden igen. Och sen har det liksom på något sätt. Men det har ändå jäst ganska fint. Och det har blivit bredare i sitt syfte kanske än vad det var tänkt från början också. Och vi ser att vi kan använda erfarenheter och kunskap från det uppdraget mycket bredare egentligen än att handla bara, om jag får säga så då, om gruv- och mineralnäring. Vi ser att det här kan handla om egentligen hur man använder kulturmiljö som resurs i regional tillväxt och utveckling mycket bredare. Och det prövas idag. För det är egentligen första gången som vi faktiskt pratar om det här uppdraget på det här sättet. Tillsammans med er som kommer med er erfarenhet och kunskap från många olika sektorer och branscher. Och det vi får möjlighet att pröva, kan det här funka liksom i en bredare kontext än den som det kanske var tänkt från början då? Hela den här dagen kommer handla om gruvuppdraget, fast på olika sätt. Och min uppgift just nu, i några minuter framöver, det är att försöka sätta in er i den bakgrunden som finns kring det här. Och på något sätt illustrera eller gestalta, hur har vi gjort det här? Hur har vi lagt upp uppdraget? Hur kan vi presentera det idag för er så att ni kan ta del av vad vi har gjort? Så min presentation är egentligen bara början på någonting som vi kommer att fylla med innehåll under hela dagen. Men för att sammanfatta lite grann då, så kan man säga att uppdraget kommer från Näringsdepartementet. Det kom till oss 2014 och vi ska slutredovisa det den 1 mars 2017 i år alltså. Vårt uppdrag är ett av 19 stycken uppdrag som Näringsdepartementet har fördelat ut ifrån den här mineralstrategin. Och tillsammans med uppdraget så kom det faktiskt också pengar. Vilket vi inte alltid får när vi jobbar med regeringsuppdrag. Men i det här uppdraget har vi också kunnat arbeta med ungefär 4 miljoner kronor. Och det har varit bra, för det har också gjort att vi har kunnat stimulera utveckling, åtgärder, insatser på olika sätt att styra projekt så som vi har velat pröva det. Inom uppdraget och under de här 3 åren så har vi samarbetat med ungefär 70 olika samarbetspartner. Ganska många. Ett helt A4-ark. Om man viker ut och bläddrar på båda sidorna så kan man läsa massor med olika samarbetspartner. I uppdraget så står att vi ska samarbeta med Tillväxtverket, de regionala tillväxtaktörerna, länsstyrelserna, gruv- och besöksnäringen och andra berörda aktörer. Och det har vi gjort.
Bergslagssatsningen har varit jätteviktig aktör, men också många andra aktörer då som jobbar tillsammans med Bergslagssatsningen, enskilda besöksmål och så vidare. Så vad handlar det om? Uppdraget, om jag, just det, är jag som klickar fram nästa bild här. Uppdraget handlar om kulturmiljö som resurs för attraktivitet. Och vårt konkreta uppdrag, beroende på hur man, konkret man tycker att det är, men det är att utveckla, samla och sprida goda exempel på hur kulturmiljö kan tas tillvara och bli en viktig resurs i nya och befintliga gruvsamhällen. Det är det som vi har försökt göra. Utveckla, samla och sprida goda exempel på hur kulturmiljö kan bli en viktig resurs i befintliga gruvsamhällen. Närmare bestämt Bergslagen, där vi framförallt har arbetat. Det står också i uppdraget att det var det som var idén från början. Vad är då en resurs för attraktivitet? Vad menar vi med det? Och om man tänker sig uppdraget så står att vi ska utveckla Bergslagen som en attraktiv region för gruv- och mineralnäringens framtida satsningar. Och vad är det egentligen att vara en attraktiv region? Och då har vi inte gjort frågan egentligen större eller mer komplicerad än att gå till det som Näringsdepartementet och Tillväxtverket har skrivit om attraktivitetskraft och attraktivitet. Och det som definierar attraktivitet är då är en region är värd att besöka. Det finns besöksupplevelser, att man kan vistas där, att besöka en region. Att skapa attraktivitet för att leva och bo, för livsmiljöer och boendemiljöer. Att kunna växa i ett samhälle. Och också attraktivitet för att driva företag, att verka, att utveckla idéer, kreativa och kulturella näringar. Vi ser att kulturmiljö och kulturmiljöarbete bidrar till attraktivitet på alla de här olika områden. Och det är det som vi har velat visa också med det här uppdraget och velat pröva. Och då har vi gjort så när vi väl, våra utgångspunkter i uppdraget, det var att arbeta egentligen enligt den här matrisen, kan man säga. Tanken är, vad är kulturmiljö för attraktivitet? Jo, men kulturmiljö ska vara attraktivt för att besöka, för besöksnäring och att vistas i en region, för besöksnäring och så vidare. Kulturmiljö ska vara en resurs för att livsmiljöer och boendemiljöer och också för företagsutveckling och entreprenörsutveckling. Och sen så vill vi då ta fram, utveckla, samla och sprida goda exempel som visar det. Så det här är en sammanfattning över hur vi har lagt upp uppdraget. Men vi har ju också då sen fyllt det här med olika delprojekt. Så det ser ut så här. När våran projektplan var klar så såg det ut så här. Vi har två stycken utvecklingsprojekt som vi kommer att redovisa här idag som handlar om hur goda exempel på hur kulturmiljö kan vara en resurs för besöksnäring, för en attraktiv besöksnäring och attraktivt för att besöka. Ett utvecklingsprojekt som handlar om hur kulturmiljö kan vara en resurs för etablering av nyanlända svenskar. Och ett utvecklingsprojekt som handlar om hur kan historia bidra till en attraktiv företagsutveckling. Och sen har vi samlat goda exempel och vi har också jobbat med att sprida det. Och sen kopplat till det här så har vi också haft en följeforskning. Där vi ville, i det här projektet som är väldigt hands-on, så ville vi försöka att lyfta resultaten och titta på hur kan vi lära oss ut det här uppdraget. Vad finns det för perspektiv som kan göra att vi kan titta på hur kulturmiljö arbetar med attraktivitet. Och också hur kulturmiljöarbete kommer in på en tvärsektoriell arena. Så det har också följeforskarna gjort. Så det här är våran plan, tänker jag. Och ett medskick är att om ni känner sig lite oroliga för men herregud, det här greppar inte jag nu på 30 sekunder. Hur ska jag kunna ta in det här? Var inte oroliga, för det här är det vi kommer att gå in och titta de här olika rutorna här under hela dagen. Så att om ni kan känna er trygga med att vi kommer göra nedslag här på olika sätt så tror jag att vi kommer att kunna lotsa igenom konferensen på det här sättet. Det är jag helt övertygad om, Lena. En fråga innan vi går in i detaljerna då, så att säga. Vad tar du med dig särskilt från det här uppdraget? En lätt fråga. En lätt fråga. Jag har ju fått förbereda mig som tur var då. Jag skulle säga samverkan. För mig, alltså, jag är nog en samverkansperson redan från början, men för mig har det blivit ännu tydligare vikten av att samarbeta. Ska vi vara på arenan med hållbar tillväxt som består av många, många olika politikområden, förvaltningsområden? Det är komplext. Vi behöver samarbeta. Vi behöver försöka att göra saker på nya sätt och få andra att
förstå våra idéer och vi kan förstå deras idéer. Mm. Och det är också en tanke som har varit bärande för konferensen faktiskt här idag. Ja, för vi har satt upp den lite på grund av det, eller på ja. Det sättet också. Att vi har några som gör inspel, yes. Vi har några som står här och presenterar sina tankar, idéer, erfarenheter. Mm. Och sen har vi en liten studsmatta där borta där vi låter folk som inte har varit direkt men indirekt på olika sätt involverade ge sina tankar på det de har hört och sett tillsammans med er. Ja, och det bygger lite grann på det här temat att det spelar ingen roll hur bra saker vi gör. Om ingen fångar våran studs och försöker göra någonting ytterligare av det så blir det troligtvis inget. Det blir inte lika roligt om vi säger så i Västergötland. Nej, och inte lika bra. Nej. Så, det var introduktionen.